Jag tror att vi alla är som droppar i ett stort hav. Vi dras till varandra, men det blir alltid någon som torkar ut och försvinner. Jag brydde mig aldrig om att bli en del av havet. Tänkte jag skulle klara mig ändå. Men det var någonting som kändes fel. Jag var en droppe i havet. Men aldrig kunna bli en del av det. Så jag försökte gång på gång att förena mig. Och jag lyckades. Kan inte du sitta där inne med oss? Hon var fin. Hon som förenade mig med det stora havet. Och jag försökte verkligen, men det gick inte. Efter så många år som droppe är det svårt att bli ett med havet. Det tär på en att vara droppen i havet.